heter Kalle. Kalle har ett alle. Han ligger och drömmer om Emma. Emma är fin, tänker Kalle. Under trädet sitter morfar, drömmer om Kalle. Kalle han gillar rappen. Han är lätt fram döda och pappan. Får man inte göra, inte bra. Hade lätt en bäde och pappa. Det var det jag sa, det var inte bra. Kalle ligger i trädet igen och morfar sitter med sitt Kalle. Nej. Bravo snabbköp har extra prisvecka, det ser morfar förmånligt passa på. I vanliga affären var det slut.